Så du sa att från och med nästa säsong, från och med hösten 2020, så blir det fuskpäls alena, enbart. Ja. Men då får ni ju inga mera, och du är ägare till butiken Viva Nilla. Då blir det ju inga mer. Jag är inte ägare till butiken. Butiksägaren, med din fastighetsägaren, vem det är. Så går ni där och stod där. Nej. Men jag minns att du tidigare har jag i alla fall förstått som att du har sagt till Frida att du ägde Viva Nilla tills Scorpion, och så var det en butik som du skulle öppna. Ja. Nu driver, alltså jag menar inte äger jag själva fastigheten, såklart. Det förstår ju. Ja. Men det är självklart att jag inte tror att du äger hela schabraket, va, så att säga. Utan det tror ju inte jag. Men jag menar att du driver butiken, att du har, du är så att säga vd, om vi säger det. Och det är ju kongratulationer till dig att du har drivit något sånt, för det verkar gå ganska bra förutom de här demonstrationerna av den biten. Det flyter på även i coronatider, så att säga. Och det var att gratulera. Men alla, kort och gott, så då kommer det inga mer, antar jag. Jag hälsar Frida det, så får hon hälsa vidare till dem. För jag har ingen direkt kontakt med de här stessarna. Jag var ihop med Frida för ett par år sedan, och jag ville bara hjälpa henne, men jag själv har ju alltid hört emot det här djurplågeriet och så själv. Så jag är ju inte med i någon djurfront och sånt. Jag känner igen ditt telefonnummer. Ja. Detta telefonen som du ringer, du har också. Likt förbaskat så är jag ju... Ja, men vi är inte ihop i alla fall. Så. Ja, hon sa att ni är ihop. Och ja, men vi är inte ihop längre. Du får hälsa henne. Hon är jättetrevlig. Ja, jag hoppas att du inte tycker jag. Men då blir det ingen mer päls nu i alla fall. Tack och godnatt. Hej på dig. Det får ni också acceptera vad jag sa. Ja. Det kommer... Och ingen mer päls i Tissi och Skorpion heller. Vad sa du? Ingen päls i Skorpion heller. Nej. Ni kommer inte stå utanför Viva Nilla i Helsingborg. Ni får inte gå till Sanna. Och hon hoterar, hon kommer in till polisen. Så här, Hassan, det finns ingen som helst anledning att någon skulle gå dit någon mer. Om det inte finns någon mer päls. Ingen mer anledning. Ja, det ska inte gå dit för att jävlas. Ingen mer. Nu, det är inget mer. Anledningen är att ni kan gå till butiken, handla eller någonting, titta på kläder, det är helt okej. Från och med nu så, jag ska uppmana alla dem, ja, känner de inte, men jag menar de jag har i Skåne, så de jag vet i Skåne ska jag uppmana att handla där, absolut. Aha. Det ska jag vet en del. Fredrik. Det finns en del också just från Malmö. Jag har många gånger haft samtal med dem. Vi tror att det är jättetrevliga. Vi har aldrig haft några problem som finns i Helsingborg. Det hettar till där i Helsingborg, jag förstår. Ja. Men det kan vara Sanna kanske också har svårt med temperamentet. Många gånger de har ju träffat de killarna, de är jättetrevliga. Borta på Skorpion. På Skorpion. Ja, men det är ju fantastiskt. Jag menar, bara ni kan ha en dialog sen att visa, nej, det här är inte äkta päls. Är det här äkta päls, så tar man en dialog. För även om de ser farliga ut och har svarta masker, så de slåss inte, det kan jag lova dig. De gör inte en flyga för när. De ser farliga ut, de gör inte ett jävla skit. De slåss inte. De slåss inte. Det kan jag lova dig. Ni har blodiga kläder. Ja, kanindräkt och sånt kanske jag har sett på Facebook, men de slåss inte. Nej. Men de slåss inte, så att de behöver inte vara rädda på det sättet, va? Jag tänker som så här, ta diskussionen om de skulle komma, men jag ska definitivt försöka hälsa dem jag känner att nu är det nog. Pälsfritt Viva Nilla, så det är fantastiska nyheter. Perfekt, jag vill inte snacka hela natten nu. Jag får lägga på. Så hoppas det händer inte nästa gång såna saker. Nej, det ska det aldrig mer. Den här ärendet, det som har varit. Då avslutar vi det här ärendet nu. Då avslutar vi det här ärendet. Stort tack. Till polisen. Hej.